Hjärtligt välkomna! Hörrni. Vi ska prata om barnsparande, fast mer specifikt hur sparar man MED barnet. För Att spara till barnet det vet vi alla, är en bra idé men hur skickar man också med barnet känslan av att själv kunna ta hand om det? Här? Och här? Med mig ingen mindre än Jan Bollmesson, bloggare på Rika Tillsammans. Mm. Välkommen! Tack! Och du har ju själv egna barn. Ja, numera har jag faktiskt två. Ja. En sjuåring och en sjuveckoring, kan Oj. man säga. Ja, en helt nyfödd. Så. Och du, givetvis, sparar ju till de här båda. Ja. –Ja. Men hjälper du dem också att spara? Jag tänker sju veckor... In ja, bra, vi, vi... Har, vi har börjat med Powerpoint sen. Med ja, sju... men... –Nej, David. Ja, men sjuåringen ändå. Sjuåring. Börjar hon... För Nu vet jag att det är en hon. Freja heter hon ja, ja, ju. Ja, ja, precis. Börjar hon greppa sparandet? Har du hjälpt henne den, Abs den resan? Absolut. Absolut. Det har hon faktiskt gjort ett par år. Alltså jag, jag, fick, jag, jag var ju i den här frågan så här När är barnen redo att börja prata om pengar? Och eh, Sen insåg jag längs vägen att det handlar inte så mycket om barnen utan det handlar snarare om när är jag redo att börja prata pengar med mina barn? Och, och Det slog mig faktiskt för två år sedan när Freja var då typ fyra för då kom ju eh, Pokémon. Eh, jag bara insåg att Freja och liksom hennes kompisar, du vet, de hade full koll på bollar, och stjärndamm och olika godisar och så här, för att fånga de här Pokemon sen. Och då tänkte jag, kan hon hålla koll på 6, 7, 8 resurser där, som faktiskt är en ekonomi, för att liksom, hushållning med resurser, då kan hon nog hålla koll på 25 kronor i, i veckan i, i veckopeng också. Eh, och jag tror att det där är... Och det gick ju såklart. Mm. Eh, men jag tror också att det där är jätteviktigt för att ofta pratar vi om att vi ska spara till barnen, att vi ska ge barnen en stor summa pengar eller så att de kan köpa en lägenhet eller göra det de vill. Men jag tror att det är minst lika viktigt med det ekonomiska självförtroendet och självkänslan. och egentligen, alltså egentligen, Det grämer ju mig lite som förälder, men egentligen är ju det viktigare att de faktiskt kan spara själva. För att de kommer ju leva längre utan oss föräldrar vad de kommer göra liksom med oss. Så att jag tror absolut att det är superviktigt. Ja. Och har du då börjat prata aktier och fonder redan med Freja? Ja, det har jag faktiskt. Så är hon är redan med på investeringsdelen också? Ja, det är hon. Alltså vi har gjort så att vi har delat upp hennes veckopeng i, i fyra delar. Så att Hon får 100 kronor men av de här 100 kronorna är bara 25 kronor till hennes konsumtion. 25 kronor till en uppskjuten konsumtion, alltså ett sparande för att kunna köpa någonting. Och sen är 25 kronor liksom... Till, till investera och de sista 25 kronorna är att ge bort välgörenhet. Så att hon är ganska väl medveten om att pengar växer, mm. att pengar förökar sig. Sen har hon ännu inte någon aning om procent, och avkastning, och utdelning och den typen. Men att pengar, pengar växer, det är hon helt på det klara med. Och det började vi med redan när hon var liten. Sen att det var vi som la in de extra kronorna i spargrisen när hon inte så på, det är ju en detalj. Har man ett äldre barn eller Tonåring, så behöver man kanske inte lägga extra kronor i spargrisen utan då kan man prata ränta och mm. eh, utdelning. Men det var viktigt att ändå visualisera det för dig? Liksom. Absolut, så tänka. att där är mer pengar i, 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 i spargrisen. Mm. Och sedan har jag faktiskt eh, stulit från Stefan Telenius eh, på Twitter som hade ett koncept som han hette om månadens aktier. Mm. Eh, och det, jag skrev om det i boken “Gör ditt barn rikt” och då handlar det om att man sparar i aktier med barnen och då är det inte ett ekonomiskt perspektiv att oh, vi ska tjäna pengar utan det handlar om att göra barnet medveten om att det finns aktier. Så till exempel Freja nu äger då aktier som exempel i hon äger aktier i ICA, i BR. BR ägs ju då av Investor så att hon mm. vet inte att det är Investor men det är BR-aktien. Ah, leksaks... Lek ja, det är, det är ju favoritaffären. Ja, just det. Uh, och det är lite roligt för att normalt sett så sparar jag ju bara i fonder. Det är ju det som är min grej. Och det var ju lite roligt här i februari i år så kom Freja och sa “Pappa, jag vill ha Youtube!” Så hon får själv hitta på vilka typer av företag hon vill ha. Så hon sa ah, “Jag vill ha Youtube!” Jag jag sagt. “Nej, det funkar inte riktigt bara Youtube, men du vet det finns ju Google-aktien och den har ju dessutom ett häftigt namn för den heter ju Alphabet. Men här märks det då, så jag sa så här, ja men då köper vi den. Men här märks det då hur lite jag investerar i enskilda aktier. För jag insåg inte då att den aktien kostade 1050 US-dollar. ganska mycket svenska <laughs> Eller hur? Så att det var Frejas bästa veckopengs för, eller aktieförhandling någonsin. Så fick den, pappa i, för, fick skjuta till. Pappa fick skjuta till. Lite. Ah, snyggt! Men, men det är roligt för att här, häromdagen så blev vi intervjuade i Sydsvenskan. Och då ville Sydsvenskan inte göra intervju med mig, men med Freja. Och då visade det sig faktiskt att Freja hade full koll på vilka aktier hon ägde mm. och att aktierna tjänade pengar till henne. Inte hur mycket och inte hur det gick till, Nej. men ändå konceptet att man kan tjäna pengar genom att hjälpa till hemma. Och sen har jag de där aktierna som tjänar pengar också. Mm. Så barn fattar mycket mer än mm. vad vi tror. Det egentligen handlar om att ansöka sig själv. Är jag redo att prata med barnet än? Och ja. För barnet är förmodligen redan redo. Ja, och de fattar mer än vi tror. Och Jag gillade verkligen den här idén av att dela upp kontot. Eh, låta henne förstå att det finns olika delar och de har olika syften. Ja, och att säga att veckopengen är egentligen... Alla fattar att man behöver träna på fotboll för att bli bra fotboll. Mm. Men det är väldigt få som säger att veckopengen egentligen är precis samma träningsredskap. I fotboll är fotbollen träningsredskap. När det gäller privatekonomi och ekonomi i allmänhet, ja då är ju veckopengen fotboll, ja. den motsvarande fotbollen. Så att, Jag ska bara säga att testa fånga lärotillfällena ja. och ha, ha roligt. Det. Ja, men du gran, Jan, grymma tips. Ja. Verkligen jättebra för att få med barnet på sparandet också. Absolut. Vi kommer ju faktiskt göra ett chattevent med dig lite Ä längre fram här. Ja? Där du då som tittare har en möjlighet att ställa dina frågor direkt till Jan. Ja. Och sen får vi så få ännu lite mer kunskap ifrån dig. Absolut. Kanske ska jag haft med Freja i chatten. Ja, men helt enkelt ta med henne. Så ställ era frågor till både Jan och Freja. Så, så vi gör så här. Vi kastar in länken till det här chatteventet så kan du själv signa upp och lägga in det i kalendern så du kommer ihåg att ställa dina frågor direkt till Jan. Eller läsa om det redan har passerat när du ser detta. Ja, länken kommer fortfarande ligga kvar så då får du alla svaren som ställdes. Till dig. Mm. Jan, stort tack för att du kunde vara med och dela dina idéer om barnsparande. Och Jag hoppas att det har gett dig framförallt den här lilla knuffen för att nu själv börja ta tag i att spara med ditt barn. Jag säger tack så mycket för att du tittat och så ses vi igen framöver.